very welcome to Laponia Triathlon, everyone. Hej, 10 minuter kvar till start. 10 minuter kvar, ja. Hur känns det nu? Jättepirrigt. Jättepirrigt. Vad ser du mest fram emot på dagens tävling? Löpningen. Den längtar jag. Sista delen. Ja, löpningen längtar jag. Ska ni upp dit? Ja. Toppen av hundret. Vad ser du mest fram emot i dagens tävling? Löpningen, tror jag. Jag liksom ser fram emot att få börja springa. Det är lite skräckblandad förtjusning i att det är kuperat, löpningen, måste jag säga. Det här är då en fulldistans triathlon-tävling. Det finns två sådana i hela Sverige. Jättebra! Ja, snyggt! Ja. Sommar vi! Och kom sommar så bra. Det börjar bli mer nu. Ja. Och jag tror jag har haft medvind hit och det går ner för eller? Det känns som att jag får jobba hem. Okej. Okay. Ja, det är skönt att få upp värmen lite nu. Jag får kämpa lite i uppförsbackar och motvind. Ja. Ner för det går för fort och kallt. Ja, nu kör vi. Cyklar upp till Hällnestadion. Där växlar de, lämnar in cyklarna och växlar då och börjar springa en maraton, hörni. Efter allt det här så är det en maraton de ska springa. Och det är inte vilken som helst, för det här är en tuff triathlon-tävling. Hur känns det? Känns bra. Hej. Skönt med nedför. Ja. Det här är grej. Jag har hört att det ska bli sol idag. Jag tror på sommaren. Ha det bra. Ha det.
Ja, riktigt bra. Snyggt, snyggt, snyggt. Men vi har ju inte.